Det har du klarat med bravur, så vi säger grattis. Tack så mycket. En svensk klassiker, häftigt. Och här i målet så och Peter Borgs mål, Sven-Olof Gylén, det är klassiker, det är veteran i båda två. Gunnar Rutfeldt, Hellefors, Fia, Spitlund och Bob Pettersson från Göteborg, Andreas Olin från Uppsala, Camilla Johansson.